Asta här. Nu undrar ni vad jag gör här. Och det undrar faktiskt jag också. Men det är så att Gustav är förkyld. Han har en riktig manlig förkylning. Då förstår ni själva hur dålig han är. Jag skulle ju berätta om fredagsfräckis, men innan dess tänkte jag berätta lite grann ifrån verkliga livet. Jag och Ines, min lilla väninna, hon väger 154 kilo och 154 lång. Vi kallar henne tärningen. Jag hade ju då när jag var nyskild, det är några år sedan detta. Jag hade haft så dåligt med karar och det var ju ingen rela med dem alls. Det var inget klipp i dem om man säger så. Då sa Ines, för hon är inte dum, hon sa du ska titta på fötterna på dem, hur stora fötter de har på dem. Stora fötter, då rediga karrar. Alltså det kan jag inte ha med fötterna att göra. Jo, sa hon, det är det. Ja, vi åkte ut till Västhållfacken i Haverdal. Det var dans där om torsdag kväll. Jag satte mig innanför, precis där man går ut på dansgolvet, där var en liten stol. Jag satte mig där och tittade. Jag tänkte, ikväll ska jag ha en redig karr. Där kom in en lastbilschaufför från Andreasson och Lind. Jag har aldrig sett så stora fötter i hela mitt liv. Jag tänkte, han ska jag med mig in. Och det fick jag med. På morgonen sa jag, har du 500 kronor? Sa jag, jag ska inte ha dörr, sa han. Det ska du visst, sa jag. Köp dig skor som passar dig hädan efter. Nu kommer vi till fredagspräket. Det var en präst som var ute och gick och hittade en död gris i diket. Han tänkte, vad är detta för någonting? Men han hade ju biltelefon med sig, det är ju så modernt idag. Så han ringde polisen och sa, jag hittade en död gris. Det var prästen Olsson detta. Jaha, och då skulle han vara lite tyken, polisen, så sa han, jag trodde det var ni som tog hand om den döda. Ja, sa prästen, det är det. Men vi brukar alltid ringa de anhöriga först.